Oskar är 25 år. Han är född i Finland men bor på Gotland sedan 10 år tillbaka. Hans högsta dröm är att träffa en tjej att bli kär i och att hon också ska bli kär i honom. Ända sedan man kom in i puberteten så har man faktiskt velat ha sig en flickvän. Faktiskt, att det är något som upptar större delen av ens liv. Och tänka på att varför kan inte jag ha någon? Varför ska det vara så svårt? Även om Oskar har kvinnliga bekanta och rör sig i miljöer där det finns mycket tjejer så tycker han det är svårt att få kontakt och helt omöjligt att få till en relation med en tjej. Men han minns en gång förra hösten då en tjej raggade upp honom på en maskerad. Ja, det var här på en Halloweenfest som jag var utklädd till Darth Vader. Och där det var väldigt mycket folk och man gick omkring där. Och så plötsligt så bara var det en tjej som bara plockade upp mig. Tog tag i mig, bad om mitt telefonnummer och tog mig och började dansa och trycka med mig. Innan vi stod och började hångla och slutligen vi kom ut ur byggnaden. Men det blev aldrig till någonting. Men det är nog en händelse som jag aldrig kommer att glömma. För då kände jag att nu förändras mitt liv. Oskar har bara haft några få korta förhållanden som alltid har runnit ut i sanden. Han drömmer om hur livet skulle se ut om han hade en tjej. Om jag hade en flickvän i mitt liv så skulle jag hemskt gärna vilja vi skulle dela på princip alla syster. Som att diska och städa och allt annat. Det skulle vara hemskt roligt att ha någon bredvid mig som just nu att bara stå och diska med egentligen. Det är en speciell känsla, en speciell upplevelse. Oskar har surfat mycket på olika kontaktsidor på nätet för att ta reda på vad tjejer söker för typ av killar och hur de vill att en man ska vara. Men Oskar tycker sig ha märkt att tjejer inte säger det de verkligen menar. Tjejer ser att de är ute efter folk som är, vad ska man säga, gulliga, trogna, ärliga. De vill ofta ha folk som har humor, som är snälla och så vidare. Men som man ska tolka verkligheten så vill tjejer egentligen bara ha en sak. Det är typ en kille som är stor och stark och som har en flådig bil och gott om pengar. För Oskar är det en gåta varför han inte lyckats få en tjej. Jag har bekanta och jag har haft kompisar som har förhållanden. Och då förstår jag inte, vad är det de har som inte jag har? Det känns så orättvist på något vis. Som en högre makt har sagt att haha, du får inte ha en tjej. Daniel befinner sig i London för att hålla en workshop för 10 killar. Bland dem finns Oskar som hoppas att den här kursen ska förbättra hans chanser att träffa en tjej. Det känns en smula nervöst. Ungefär som första skoldagen på lågstadiet. So basically we can start. First... Mitt första intryck av Bad Boy var när han kom in så såg jag på honom. Det här är en kille som kan få typ alla brudar i världen. Okay, what I'm gonna teach you is... Today, we're gonna learn how to talk, how to initiate, how to start conversation with girls. We're gonna teach them how to use your body language to make themselves relaxed, create eye contact with girls, and how to be happy in a good mood. Okay, what car he has? For example, you don't know him. This is some guy in a club. För att nå framgång hos tjejer anser Bad Boy att det är viktigt att jobba med sitt kroppsspråk. Killarna får bland annat lära sig hur de ska sitta för att verka mer avslappnade. No, like this, yeah. Okay, what about now? What car he has? Bara att just ta plats gav självförtroende. Man var tvungen att ge sig själv självförtroende för att ta plats. Samtidigt fick jag också låna på solglasögon. Jag kände direkt en stark förändring. Man kände sig mer på något vis. Man kände sig som en annan person. Det påminner väldigt starkt om den gången jag var utklädd i Darth Vader. För då var masken som mina solbrillor. See the difference? Kursen drar igång i ett rasande tempo och en stor del av undervisningen bygger på praktiska övningar. Killarna får lära sig öppningsrepliker. Hi girls. Att upprätthålla en konversation. And drinks you can get and so on. Anyway, what kind of music do you like?
Anyway, what kind of music do you like? Att få en fysisk kontakt genom att läsa händer. I'm making her comfortable with my touch. Och det läggs stor vikt vid att kunna gå avslappnat. One more time, close your eyes. This is better. This is better. Yeah, this is better. See, it looks natural now. See the difference? Nu har det blivit dags för en riktig utmaning. Att använda sig av alla knep på en gång. Och det är inte så lätt. Hands here and here. Come, put hands. Come, here. Spread legs a little bit more. Talk. Hey, girls. Hi, girls. I need a quick female opinion. Hi, girls. I need a quick female opinion or something. I could... Don't wait for high back. Hi, girls. I could use a female opinion on this. Okay, from beginning. Let's like you walk, bam, down, and do it, okay? No, too fast. Don't jump on table, relax. Okay. Yeah, I'm done. Okay, slow down, smile. Hi, girls. Could I have a female... No, could I? I need quick female opinion. No, don't never ask for anything. Never ask for anything in your life. Instead, take it. Oh. Hi, girls. I need a female opinion on this. Who likes more, girl or man? Girls. Really? Really? Talk. That's interesting. Sit down. Well, my share opinion is men. Men. Relax. Lean back. Men back. Talk. Men usually dies more because. Perfect. Give him a clap. Give him a hand. From beginning. Stand up. One more time. That was good. That's how it needs to look. Yeah, when Oscar entered the room, he was like a little bit nervous, like shy, looking down at the floor, not making eye contact with me. And now he's more like he doesn't care anymore. He's like sitting, like relaxed. He's like totally relaxed with a smile on his face, eye contact, looking up, not looking down anymore, like hiding. It's like he doesn't care anymore, which is excellent. En viktig del av workshopen är att killarna får testa sina nya kunskaper i verkligheten. Daniel tar med Oscar ut på stan där han ska träna på att ragga tjejer. Okay. Bad Boy ska ha en lektion med Oscar ute på stan. Oscars uppgift är att gå fram till okända tjejer och starta en konversation. This is the plan. They're coming, okay? They're energy for it. Yep. Come in, spread legs, stop. Give them time to stop. Both hands. Okay? One boy, it must be strong, okay? Strong. Female opinion afterwards. Yeah. Blah, blah, blah. Answer, palm reading, blah, create some rapport, take phone number, okay? Okay. That's easy. Hey, stop. Let me ask you something. It's my little sister's birthday tomorrow, and she's 15 years old, and I don't know what to buy her. 15? Yeah. What is she into? Well, I'm not so sure about that. It hasn't this good connection. Clothes? Get her something? Clothes, really? Well, I bought her a jacket last year, but it doesn't feel so good. So could you please tell me something else? I don't know, but we're late for a movie. Sorry. Good luck. Okay, thank you anyway. Go for palm reading, it's okay? Yeah, I was going for the palm, then they said we'll wait for the movie. At the same time. Doesn't matter. Okay, doesn't matter. But it was good. It's good. See how it's like power. They stopped, they was interested, Yeah, exactly. and if there was to have been a little, if there wasn't a say, I took palm ring on the right one. On the beginning, we had a little bit problems because he was like making girls scared. He was like yelling, like stop, It's like, they would be like totally stressed, But later now, it became like totally smooth, so it's like stop. So basically, like it was like getting better and better and better. Kvällen avslutas med att killarna går på nattklubb för att testa sina nya kunskaper. Under kvällen har jag använt lite olika öppningsrepliker som att hi there, I need a female opinion of one thing. Läsa folks händer och en hel del goda råd från Danny så har man ju lyckats, vad ska man säga, förföra folk lättare. Och vid ett par tillfällen har man varit tillräckligt nära för att kunna kyssa någon. Det är bara ett litet uns av, vad ska man säga, erfarenhet som fattades. Så 2, 4, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Under kvällen har jag nog närmat mig ungefär 16 kvinnor. Jag får intrycket nu att jag var född till det här och jag känner mig mer levande än någonsin.